det är ju jättespännande affär. Det är nog årets mest spännande affär, och ja, det kan hända mycket. Och det som gör att den är väldigt spännande är att Ericsson är ju liksom Sveriges viktigaste bolag, eller har varit i alla fall klart viktigaste bolag med tanke på den teknikhöjd de har och branschen. Och då kommer det in en ny, och bolaget har ägts av Wallenbergsfären i många decennier och tillsammans med Industrivärden. Och här kommer det in en riskkapitalist då, som utmanar om makten i Ericsson. Och faktum är att Christer Gardell och hans riskkapitalbolag Cellian, de är vad det gäller pengar lika stora som Investor nu, men när det gäller aktier så är det fortfarande Investor som kontrollerar, alltså om man räknar rösträtt, det kontrollerar Ericsson. Så det är jättespännande, och det är också spännande med tanke på den kris som Ericsson har gått igenom med sparkade vd:ar och så, och vad som ska hända nu. Christer Gardell vill nog inte att Ericsson ska se ut som det gör idag, utan det kommer, om han får bestämma, ske stora förändringar. Ja, kan man på något sätt förutspå något om vad det här kommer betyda för Ericsson? Ja, tittar man hur han har agerat vid tidigare investeringar. Han är ju storägare, eller faktiskt största ägare i Volvo, och där har han då fört en linje om att man ska dela upp Volvo. Han har inte lyckats fullt ut där, men de har ändå liksom valt att hantera anläggningsmaskinerna lite mer separat. När det gäller Ericsson så kan man tänka sig att de kommer sälja på något sätt deras serviceverksamhet och koncentrera sig på teknikutvecklingen och bli lite mer likt Nokia, som Nokia har blivit sista åren. Och vi får se om han får igenom det där, men det är nog det som är hans linje. Christer Gardell, han har ju tidigare bland annat i Sveriges Radios P1-morgon hintat om kommande investeringar. Kan det vara det här han hintat om? Det kan det säkert ha varit. Det är en väldigt stor affär för Christer Gardell också. Som sagt, var Ericsson är landets mest välkända bolag, och att bli största ägare där är en stor sak för Christer Gardell. Och han börjar ju bli en riktig makthavare nu med en stor ägarposition i Volvo också. Så, och det är klart, och sen så får vi se här. Nu är det ju sagt att han ska in i valberedningen här, och det är ett första steg att närma sig makten, och så återstår det att se om han får in någon i styrelsen också. Och sen så brukar han ju jobba utifrån det. Han har dessutom sagt här också att han har med amerikanska medinvesterare. Så Cellianfonden är redan idag en väldigt stor spelare med över 100 miljarder i förvaltat kapital. Men har de med sig amerikanska fonder också, så är de ju, har de ju lika mycket penningmässig styrka som Investor säkert. Mm. Hur väntat skulle du säga att det här var? För nyligen kunde ju DI skriva om Christer Gardell och hemliga möten med Ericssons ordförande. Är det väntat på något sätt? Nej, vi har skrivit om det. Vi har haft ganska gott på fötterna, tycker jag. Vi har inte fått det bekräftat, men man har sett tecknen genom att UBS, den schweiziska storbanken UBS, har köpt massiva aktier. Han brukar använda sig av UBS när han gör sådana här affärer, bland annat. Och sen så har han ju pratat, han har medgivit att han har tittat på Ericsson under en tid, men tyckte att det var för dyrt. Och sen dess har ju aktien då rasat en 30% på en vinstvarning här, och problem med kundförluster och sånt. Och det var väl då han började köpa aktier egentligen. Så det var liksom, nej, det är ju inte väntat, för då stiger inte en aktie som den gör på New York-börsen nu. Men det var ju å andra sidan inte någon total överraskning, för man har sett tecken i teknologin här sista veckorna, tycker jag.